Fiona May är överrättsdomare, alltså domare på den allra högsta nivån i det brittiska rättsväsendet. I den här boken som på engelska heter The Children's Act så får hon i uppdrag att träffa en kille som är 17, snart ska fylla 18. Han tillhör Jehovas vittnen och han har en sjukdom som gör att han behöver ta emot blod. Men hans föräldrar motsätter sig det här. Och det blir Fionas ansvar att bestämma om han ska tvingas ta emot blod eller inte. Så hon reser och träffar den här pojken. Och blir imponerad av hans argument. Och den ställer svåra etiska frågor.